Östran. Jag är uppvuxen här på Rönsö och jag har nyligen flyttat tillbaka. Jag tycker om att bo här för här en tid. Jag har ganska mycket foton på väggarna av mina vänner bland annat. Här är min vän Marie. Och här är min vän Tove. Ja, och här är ett foto på en av mina lillebröder, Erik. Och om man går hit så hittar man ett foto på Joel, min andra lillebror. Han är ganska ung här på foto. Och här under den så ett foto på min guddotter. De håller på att renovera nu här utanför. Och i morse när jag vaknade så vaknade jag till det att en bygggubbe stod utanför mitt fönster. Det var lite skrämmande. De går att så här. Hemma brukar jag nu laga mat och spela gitarr och göra läxor och sånt. Här är mitt kök. Nu kokar jag kaffe och sånt. Vi är nu på Neaslande i Tenola. Jag är här tillsammans med mina kollegor från Lekholmen. Det är alltså en sån här svenska församlingarnas lägergård i Helsingfors skärgård. Och jag brukar jobba där på somrarna. Och här är min guddotter Ingrid. Ja, vi är nu i bilen på väg hem från Tenola. Vi har haft ett jätteroligt veckoslut. Här är Nea som kör bil. Så har vi Johannes. Och så har vi Susse, mina vänner. Vi har ganska mycket saker med oss. Vi har bland annat två gitarrer. Så har vi en flytväst. Det är viktigt att ha med sig i bilen. Ja, men det har varit riktigt kul. Så nu ska vi hem och sova gott. Jag vill känna att jag lever all den tid jag har. Vill jag leva som jag vill. Jag vill känna att jag lever, veta att jag räcker.